Men jag går på hösten så tar jag vanligtvis på mig i kjorten och det är Joel och jag tror en Steindal och så blir jag så jätten emot av boggen så jag vill kan kjorten på mig. Jag går på hösten just det i fyra år. Men jag känner ju aldrig gott fri mig här på hösten. Så jag har varit en gäng här som har fått fel med flera anledningar. Och det har varit otroligt hyggligt att bli kent med och satt steg på miljöet i Fulskovåten när det gäller Fyra H. Jag har varit med aktivt på Leiber och Kön så länge jag har varit med till Månen och Skåla. Och det hänger ju författare här både fra aspirant till Juna Leiber och så vill jag att detta som du kommer ihåg. Thomas Holm tar ett form av fantasi och får äldreomsmärke. Ändre Pennefors Falken har fri med ut och får äldreomsmärke. Han tar fri med ut och får äldreomsmärke. Tobias Steindal har ett friluftsliv och får guldmärke. Aspirantledaren och på fagsjobb.